sitter här efter två spelade omgångar i Allsvenskan. Jag tänker att vi börjar med säsongsinledningen. De flesta håller dig som Bayerns bästa spelare i bortapremiären mot Malmö. Vad säger du själv om din insats i den matchen och i Kalmar-matchen? Nej, men mot Malmö tycker jag väl att jag gör en bra match. Det är ganska många avslut och ja, jag försöker bara göra vad jag kan och försöka rädda varje skott. Hade lite otur på första målet, men bortsett från det tycker jag gör en ganska bra match. Du är nära på att bli en hyfsad frilägesräddning där på Kiese Thelin. Ja. Det är surt och men det var det. Jag är målvakt i fotboll. Jag vet att jag kommer ha alltså, hur många mål som helst som jag släpper in som det är så här nära. Jag kunde ha tagit den. Men det är så det är att vara målvakt i fotboll. Och jag försöker bara göra det bästa jag kan. Nästa aktion hela tiden. Tror ingen kräver av det att du ska ta ett friläge från halva planen då? Jag. Alltså det. Jag känner mig ändå alltså, trygg. När det kommer sådana situationer. Och jag känner att jag har stor chans att ta den. Sen så såklart. Det finns vissa situationer som folk inte kommer klaga på om jag inte räddar den. Men jag själv vet ju att jag kan rädda vissa skott. Och då sätter jag de kraven på mig själv. Mm. Kanske inte så smickrande siffror för laget. Men jag såg att du är den målvakt i Allsvenskan som har gjort flest räddningar efter de här två omgångarna. Är det skönt ändå, trots att det är en förlust, då, att ha fått komma in i säsongen och haft mycket att göra i en match? Ja, men det känns bra. Du har gått två matcher men du har haft ganska mycket att göra, som du säger. Men mitt fokus ligger alltid på nästa match. Så nu Elfsborg hemma och bara fortsätta. Mm. Under försäsongen så har det ju varit mycket snack om nya tränarna, deras nya spelsätt, ny träningskultur och så vidare. Jag är lite nyfiken på hur det är som målvakt då. Har det varit liksom en omställning för er också med spelsättet och sättet ni tränar på? Alltså sättet vi, själva målvaktsträningen har inte ändrats lite så, men spelet med fötterna och hur Kim och David vill att vi ska agera som målvakter i det här laget, det är en skillnad. Vi ska alltid vara aktiva och kunna få boll och försöka spela ur så många situationer som möjligt. Är det några andra liksom skillnader i ditt spel då? Jag förstår att det är ju främst liksom det offensiva målvaktsspelet då, när du har bollen vid fötterna. Mm. Är det något annat som är liksom lite nytt eller som ja, du kommer försöka göra annorlunda den här säsongen? Nej, det är väl att vara proaktiv i mitt målvaktsspel när det kommer till alltså inlägg och sånt här. Försöka alltså vara så högt upp som möjligt och gå på så många inlägg jag kan. Men självklart, det beror ju på alltså varje situation är en ny situation. Om jag har mittbackar där och bollen kommer mot dem och de kan ta bort den, då ska de ju göra det. Men försöka ha en mer offensiv position. Det har ju varit alltså under försäsongen då, resultaten och prestationerna lite upp och ner. Och, kanske inte riktigt så här kontinuiteten i backlinjen som man vill ha. Hur frustrerad blir du som målvakt när försvarsspelet inte riktigt klaffar? Nej, alltså såklart man vill ju vinna matcher och att resultat ska gå bra. Men som målvakt speciellt så är det ju, du vill ha ett försvar som funkar. Så du får hjälp därifrån. Och det har varit väldigt frustrerande. Vi har släppt till alldeles för många chanser. Men samtidigt, vi spelar på ett nytt sätt. Och det tar lite tid för allting att sitta. Och jag vet att det kommer att bli bättre. Mm. Jag har fått bilden av det att du nödvändigtvis inte är svinglad när vi har vunnit om du har släppt in ett mål. Att du kan liksom grämma dig över det insläppta målet nästan mer än att fira segern, tre poängen. Hur mådde du efter Kalmar-matchen? Alltså, jag mådde bra. Det var alltså, premiär, skönt med tre poäng. Vi visste liksom pressen på oss innan. Så det var skönt, men sen alltså det, för mig, det spelar ingen roll om vi vinner, om jag släpper in ett mål eller två mål eller vad det är, så kommer jag gå igenom det i mitt huvud flera gånger och bara tänka på hur jag kunde ha gjort bättre. Och om det är ett mål som det är så här, okej, det fanns inget att göra, då kan man släppa det. Men ofta så
alltså de flesta målen så kan du, alltså du kan på något sätt rädda dem. Om du hade stått lite dit eller om du hade läst eller om, alltså någonting sånt. Så jag är liksom, jag ligger på en ganska jämn nivå hela tiden. Om vi vinner eller förlorar. Och blir inte liksom superglad. Jag är inte nöjd efter en match om jag inte har gjort räddat varje skott och hållit nollan när vi vunnit. Då kan jag vara liksom okej, okay, jag är nöjd. Men om jag släppte in ett mål så blir det fokus på det också. Mm. Men tror du att det är positivt ändå att du har den, liksom, den inställningen till det? Ja, men det tror jag. Jag tror att jag försöker alltid bli bättre och lära mig. Och då tror jag det är, istället för liksom, även om jag släppte in mål men vi har vunnit, och bara vara glad och släppa det. Liksom tänka igenom, kolla igenom alltså målen eller målet som jag släpper in och så här, vad jag kunde ha gjort bättre. Och jag tror att det är så man blir bättre som målvakt. Att varje mål du släpper in, varje ny situation, varje misstag man gör, så lär man sig. Så när den situationen uppstår igen så kan du göra det bättre och annorlunda nästa gång. Mm. Har du alltid varit likadan ända sedan du var liten? Ja, men det skulle jag väl ändå säga. Tänker att vi spolar tillbaka lite till hur det var för dig när du var liten och när du kom till Hammarby första gången. Hur gammal var du när du började i Hammarby? 12. Och då hade du inte varit målvakt så jättelänge, eller? När jag spelade i Enskede, kom dit när jag var 7 år. Då var jag mycket utespelare, mest utespelare. Men jag gillade att vara målvakt också. Jag hade bara en alltså, talang för målvaktsspelet. Så jag spelade mest utespelare men också målvakt i Enskede. Sen när jag började bli 9-10 så började jag få problem med mina knän. Slatter för att jag växte ganska mycket. Så då blev det mer och mer målvaktsspel. Och sen till slut när jag var 11 år, ett år innan jag kom till Bayern, så gick det inte med knäna. Jag kunde springa kanske 5 minuter efter. Alltså, och sen så gick det inte längre. Och då tog jag beslutet att jag skulle bli målvakt bara. Och sen ett år senare kom jag då till Bayern. Så det gick ganska fort ändå, ja, tills att det... Ja, men jag kände ändå att jag var... Alltså jag var ju väldigt bra som målvakt. Mm. Även fast jag inte gjorde det hela tiden under mina alltså barnår. Så. Mm. Utifrån så ända sedan du kom upp i A-laget så har ju spelet med fötterna känts som en del av målvaktsspelet som är ganska naturlig för dig. Mm. Hur mycket har du tränat på det under åren? Eller kommer det från att du inte stod i mål bara när du var liten? Eller vad tror du? Jag tror det kommer från alltså dels att jag var utespelare. Men också min hjärna och min alltså kärlek till fotbollen. Jag beundrar alltså allt som kommer till fotboll. Alltså målvaktsspel, anfallsspel. Alltså om en striker gör något riktigt smart så kan jag sitta där och bara wow, vad bra gjort. Så jag tror bara att min talang och min kärlek för fotbollen har gjort att jag har kollat på Neuer, på Ter Stegen, på alla de här målvakterna och bara ser hur de gör det och sen så kommer det lite liksom automatiskt för mig. Och sen så har vi haft tränare också. Marti som kom in 2022, första året som jag började starta som första val, och han var väldigt krävande med fötterna och då var det bara att träna ännu mer på det. Du har ju, det känns ju som att du har varit här ett tag och det har du ju, du är bara 21. Men det är ju några stycken yngre i laget nu som har varit i Hammarby och spelat i flera ungdomslag. Liksom. Hur ser du på det? Vad betyder det för laget, för er, att det finns några som har varit i klubben länge men också för klubben i stort? Alltså för klubben i stort tror jag det är väldigt bra att veta att liksom det finns spelare från egna leden, från akademierna som liksom har kapaciteten att bli tillräckligt bra för att ta steget upp. Det är kul för fansen, det är bra för klubben, man kan sälja spelare. Och du behöver inte alltid liksom köpa andra spelare för stora summor och bygga klubben framåt så. Kanske bara att man känner sig, alltså jag är 21 men jag känner mig lite mer som en av de mer rutinerade spelarna eftersom att jag har varit här så länge och
och vet hur allt fungerar och sånt, så kanske ta lite mer ansvar där. Och liksom, även fast de här unga spelarna som kommer upp är liksom samma ålder som är något år yngre, så kan jag hjälpa dem. Mm. Jag tänker som, och som du var inne på, ungdomsspelare som springer runt här nere på kvällarna på Årsta ser ju att det finns en väg till Allsvenskan och till Tele 2. Minns du hur det var för dig när du var liksom i 13-14 års åldern? Dina drömmar då? Liksom. Ja, nej, det var ju att spela för A-laget. Alltså för mig var det bara, det fanns ingen annan väg. Och jag var kanske lite delusional, men jag var ju så här, såklart jag kommer spela i A-laget. Det fanns inget annat för mig. Så jag mådde bra, spelade matcher, vi vann matcher, vi var ganska överlägsna i akademiålder. Och sen när vi kom upp U16, U17, U19 så insåg jag liksom att jag är bra. Och jag är inte där än på Johan Wielands och deras nivå, men jag kommer bli, eller kan bli, så bra om några år. Så det gick ju ändå ganska snabbt. Hur mycket har du lärt dig av de här andra A-lagsmålvakterna? Ostedt, Wieland, Davor. Hur mycket liksom snappar man upp från dem? Ganska mycket. Speciellt alltså jag som, om du ser någon som är liksom, som är bättre än dig, som är, spelar på den nivån dit du vill komma. Och när man tränar med dem varje dag så försöker man ju alltid lära sig. Och du kollar på hur de gör, du får tips av dem. Men framförallt du ser hur de gör i olika situationer. Och så försöker du bara typ göra samma ibland. Mm. Eller hitta ett sätt som funkar för dig. Hur är relationen med Davor? Det är ju lite speciellt i en målvaktsgrupp. Ni konkurrerar bara med varandra, men ni tränar ju också nästan bara med varandra. Mm. Nej, jag skulle säga att den är bra. Han har alltid pushat mig. Och liksom varit glad för min skull. Och han är otroligt professionell. Han är alltid här först av alla. Äter frukost, gör sitt jobb i gymmet, kommer ut och ger alltså 100% varje dag på träningsplanen. Så det är jätteskönt för mig att ha en sån person. Vi vet ju att din pappa var talangfull också och spelade i Arsenals akademi. Hur mycket har du fått med dig hemifrån och hur stolta är dina familjemedlemmar över den karriären som du har fått och den karriär som du håller på att skapa dig? Jag tror, alltså jag har ju fått, alltså min fotbollstalang har jag ju fått från pappa 100%. Min mamma har inget sånt överhuvudtaget, men jag ändå växte upp med min mamma. Och hon är otroligt stolt över mig. Men jag vet att hon skulle vara stolt vad jag gjorde. Hon är en sån person, och pappa lite mer hård. Och typ säger okej, bra, du måste fortsätta. Nästa steg, nästa steg, nästa steg. Du är ju en av Allsvenskans bästa målvakter idag. Den bästa tycker många av oss bajare. Etablerade U21-landslaget och fortfarande bara 21. Vad är dina drömmar? Mina drömmar? Alltså jag vill bli så bra som jag kan bli. Och självklart någon gång i framtiden så vill jag gå utomlands och se hur bra jag kan bli. Så ja, alltid försöka bli bättre varje dag och se liksom hur långt man kan komma. Och sen, alltså min plan sen jag varit alltså ett barn är väl att komma upp i Bayern som jag gjort nu, spela här, göra det bra, gå utomlands, ha en så bra karriär jag kan och sen komma tillbaks till Bayern. Jag vill spela i Bayern så länge jag kan och jag vill avsluta min karriär här i framtiden. Så där liksom, det är mitt hem. Jag växte upp på Söder, eller på södra sidan av Söder. Så ja, det är väl det som är planen. Du står ju halva hemmamatcherna med Bayern-klacken i ryggen. Jag vet inte om man tar in det ens som spelare eller om man är så inne i sin bubbla, men för oss utifrån som inte har spelat i Hammarby A-lag så måste det vara helt otroligt. Mm. För mig så blir det mycket roligare också när det är liksom hetsiga matcher och det är högljutt och du hör
alla skrika och fansen på vår sida och sånt. Men du zonar ändå bort samtidigt. Du är liksom, du är så inne i matchen och ditt fokus är så högt. Så man hinner liksom inte njuta av det på det sättet. Utan det är mer, det ger en energi när man väl spelar. Och kanske man känner efter att man har gjort någon räddning och du hör liksom hela arenan och sånt applådera. Och det är otroligt mäktigt. Och om du får megafonen efter att du har hållit nollan i ett derby och vi har vunnit, vad drar du igång då? På Söder Stadion, på hans hjärta. På Söder Stadion, på hans hjärta! Du, Elfsborg härnäst då. Nolla senast de var på Nya Söderstadion. Seger efter sommaren där, efter 20 matcherna. Jag vet inte, hur mycket har du sett av Elfsborg? Vad tror du om den matchen? Jag har inte sett jättemycket av dem, men de har ju samma tränare som de har haft senaste åren. De spelar väl på samma sätt. Sen så har jag ju aldrig mött dem så som vi spelar nu. Så jag tror det kommer bli en lite annorlunda match än vad det har varit innan. Men de är starka, väldigt stabila defensivt, spelar mycket på kontringar. Har ett bra lag, så jag tror det kommer bli en tuff match. Och vi kommer behöva göra en bra prestation om vi vill ta med oss 3 poäng som vi vill. Och vi kommer gå för att vinna matchen. Vad ska vi göra för att ta de där 3 poängen mot Elfsborg? Måste vara bra i pressspelet. Vinna mycket boll. Inte låta dem kontra på oss. Stoppa kontringar om det behövs. Men framförallt vara bra med bollen. Vi ska behålla bollen. Vi ska spela ut deras press. Vi måste anfalla. Och ha bra kontringsskydd. Så att vi inte blir kontrade på. Så dominera matchen. På det sättet som vi kan och som vi vill göra. Bra, säger vi så. Yes. Stort tack och tack. Stort lycka till med Elfsborg. Tack.